dog stem site. Idag blir det Lucky Islands. Ja. Det är så mycket Lucky Blocks här. Ja, vad sa du? Vilken tur kommer vi ha idag? Ja, idag kan vi ha mycket tur med våra block. Det är därför det heter Lucky Block. Lucky... Ja. Aj, nu händer... Oh shit, vad fan händer? Det är en gris! Någon slog på grisen! Kan vi putta ner den eller? Nu, han kommer ju spränga oss. Oh, det gick inte så jävla bra. Ah, shit, shit, jag brinner den! Så jävla panik. Jag kommer med svärdet här, vet du. Jag ska skaffa diamantsvärd. Ska du också ha ett? Ja. Tack. Ja. Och sån. Jag bugar och bockar och... Jajamän! Och alla såna här grejer. Oj, nu är det Blaze här. Den ska jag mörda. Nej, men vad fan jävla Blaze! Ha, du kan inte vara i vatten, din sopa! Så här kommer jag med svärdet. Hur gick det med grisen? Dog han? Jag tror det. Han är inte här. Hä? Var fan har vi en workbench? Den var längre bort. Längre bort. Vill du ha ett svärd här? Jag springer runt i cirklarna. Ja, jag vill ha ett svärd. Tack så mycket. Ja, varsågod. Nu går jag och tar mat och äter. Och sen tar vi det lugnt bara. Nu är det chill. Ja, det är fan. Den här banan är ganska chill alltså. Ja. Ska gå och crafta lite mat så jag kan äta och vara glad. Corrupted Vision, tack så mycket. Det var kul att jag fick det. Detta är min sång om Lucky Islands. Så jävla fin. Nu vill Adde Padde ge mig någonting här. UFO, här, säger han bara. Har han någonting vettigt? Jag fick leather pants! Jag fick guldskor! Jag fick en järnhjälm, trodde jag. Men det var någon annan som tog det. Men det var ingenting, för jag hade diamanthjälm. Wey! Tack ska du ha! Tack ska du ha! Det var snällt. Jag vet inte hur det är med dig, men för mig så fick jag sämst grejer. Jag har ingen rustning överhuvudtaget förutom en liten läderjacka, va? Fast du har ju läderbyxor. Take this. Ta leather pants. Jag har bara fisit i dem en gång. Men ska inte du ha någonting? Ja, du har en diamond hjälm. Ja, jag har hjälm och skor. Så tänkte jag ha lite i alla fall. Två pluppad armor har jag. Ja. Jag behöver inte mer. Här nu. Ja, de luktar ganska mycket fis, ja. Ja. Du är säker på att det var bara en gång? Nej, jag kan aldrig lova att det är bara en gång när jag fiser. Det kan komma annat än luft också. Ja, fan. Ja, det är inte någon här ju. Men då mördar vi då. Putter ner honom. Putter ner honom? Ja. Oh, nice! Died in the void. Jag panikslog ett slag och fick en perfect hit som putter ner hela vägen till void. Perfekt. Då går vi över någonstans. Nej, det var en som stod där uppe som försvann bara. Jag tror en enderpearl någonstans. Vart någonstans? På den här byggnaden rakt fram där. Han stod där. Ja, men det, jag tror det var en enderman. Var det där det var? Ja, jag tyckte det såg ut som det förut också. Ja, det kan det ha varit. Ja, men då kan vi bygga över oss här någonstans då. Jag gissar på att vi vill gå över här. Ja, det kan vi göra. Varför fick vi andra röster nu? För att det här är ett barnprogram, förstår du? Jaha! Vi kommer tillbaka efter reklamen. Jag tror inte det är någon som har varit på den här ön. Oj, du fick en hel planteringsliv. Du startade ju världen. Ja, jag blev en bonde. Jag blev en till bonde. Hur är det? Jävlar vilken bonde har du blivit. Jag har en litra. Kan inte sitta och bli bonde varje dag. Vi ser. Är det en sprängkista? Nej, det var det inte. Kan man få mat under den där? Det fanns jättemycket mat. Titta, vad är det här då? Titta, vad är det här? Vad är det här? Vad står jag på just nu? Vad är det här för någonting? Adde Padde! Jaha, nu ska jag gå och slåss. Kriga nu. Ska gå och kriga. Ja, alltså gå här. Kom här. Så, kom här. Nu. Adde Padde, kom! Kom tillbaka! Kom. Ja. Ja, det är lugnt, jag håller den här. Duktig Adde Padde. Kom nu. Kom här, titta. Nej. Nej, då får du ingen mat då. Tänk på det här. Oh, den där vill jag putta ner. Ja, han är asgod putta ner. Ja. Han ser så jävla saftig ut. Ah, pil! Ah, shit! Okej, vänta, vi kör den här då. Potion wand!
Mat sen. Men alltså, du har ju mat. Bara att hämta. Det är jättemycket mat här. Titta. Titta där. Nu fattar han. Han får inte på att gå och tigga. Ja, jävlar, jag tog flera skott i hans huvud nu. Åh, en potatis! De är två där. Undrar om det är samma lag. Ja, det var det. Heter han QR-koden? Ja, det gjorde han. Oh. Varannan gång så blir det hälsa på den där. Andra är det poison. Så den som okay. Du kastar nu är hälsa. Ja, oh, okej, okay, det kanske inte var så jävla bra. Och nu är det, den andra kan du kasta när den väl kommer fram då. Men hur fan ska vi ta det här då? Ska vi typ bygga oss upp här? Heja QR-koden, säger de. Heja QR-koden. Nu kommer jag hoppa ner här och så mördar jag han i huvudet. Ja, mördelera honom i huvudet. Jag dog! Va? Hur fan dog jag? Jag hade så lite armor i och för sig. Oh. Det är inte så många kvar, du kan klara det här. Det är bra! Oh. Okej. Okay. Då byter vi ut armor först. Ja, det låter bra. Ta all diamant armor. Det här kommer du klara! Då har du en full dia armor här. Som heter Stella 06. Direkt bredvid mig? Nej, på andra ön där. Om du går ut rakt framför dig, Adde Padde går då. Ja, okej. Okay. Jag ska bara kolla. Frozen shot är ganska bra. Hade du någon chestplate också, eller? Nej. Okej. Okay. Inte ens av järn. Nej, vi får dra vidare då. Yes, så direkt till vänster har du en med full diamor. Så om ni är två så kan ni klara. Men Adde Padde... Nu kommer han. Nu fattar han. Han verkar inte riktigt vilja vara med på noterna liksom. Så direkt till vänster har ni en som står och väntar på er. Stella 06. Full. Men om man går över kommer hon putta ner er. Plus att det finns en hund där också. Oh, skjutig. Oh yeah! Mörda! Vad fan? Det går ju fan inte mörda. Kom igen, Adde Padde! Oh! Mördelera! Hon ramlar ner! Nej, nästan! Putta ner nu! Där ja! Mycket bra! Snyggt! Jävligt! All right. Då är det team 4. Då ska vi se vart de kan vara. Vet han? Slick McG. Slick McG. Ja, han har läder chestplate. Och den andra har också läderkläder. Så det här klarar ni. Då måste vi dit bara. Vad fan är de någonstans? De är faktiskt i mitten. På mittenön. Där det rinner lite vatten. Åh, där! Mm. Okej. Okay. Så där är nya. Så ni behöver bara gå... Fast nu kommer de till er, tror jag. Jag tror de... Nej, de springer tillbaka. Hur fan ska ni... Och de har massa eld, har de. Vilken boss! Oh! Vad sköt du på... Ja. På stället så blev det is. För att det var en entity. Oj, oj, oj. De... Ja, ska ni gå runt typ kanske? Om ni går på de här... Ni får gå runt på de här tjocka, precis. Nu kommer det den här blåa. Slick McG. Ja. Oj, det här du. Oh, oh, de hoppar över det vattnet där. Hmm. Det här blir klurigt. Har du någonting att skjuta med? Du hade sån här... Ja, där. Frozen, ja, precis. Crap, den gick inte så jävla bra. Nej, nu brinner han. Nu kommer bron brinna sönder här av elden. Shit, måste vi över. Ja. En kom över bakom dig. Shit, den är inte så jävla bra kanske. Och den här är han! Tog igen! Ja, bra! Åh, yes! Vi vann! Härligt! Bra jobbat! Yeah! Då kör vi, vad hette den här? Ork. Ork. Är det här ork? Ja, det är det. Ja. Just det, så ser den ut. Jag trodde det var en massa hår i. Men det är ju något helt annat. Men den här är trevlig. Det här är kul. Jag gör väl svärd åt oss båda då. Ifall du inte får dig något block där. Ja, exakt. Det är skitbra. Och en flaming hot potato. Oj! Och en loving cat. En loving cat. Jag fick en player tracker. Och du fick en vovve. Och en loving dog, ja. Vad fan, har du både hund och katt?
Ja, det går ju fight ihop där. Katthund, katthund, katthund. Jag fick spektralpil, det är kul. En spektralpilen. Nej, en spektral. Så spektral. Så kör vi en sån. Du ska få, där är du. Ett svärd kommer du lastat. Med vad då? Med båten. Ah. Så säger jag inte. Vad säger du? Ett skepp kommer lastat, säger man. Jag vet inte vad jag håller på och babblar om. Och den ska vara så. Come on, give me that. Ja, tack. Ska vi se ifall det var någon här uppe. Tror inte jag kommer upp. Jag tror att skaffa mat. Men UFO, vart finns maten någonstans? Jag har hittat lite överallt. Jag har sparat så att det finns. Var finns maten? Var finns maten någonstans? Har du mat du kan ge mig eller? Nej. Jag vill inte hämta dig själv. Nej, så är det. Så låter det bland alla. Så kan det vara i livets kretslopp. I livets kretslopp. Och gazellerna äter gräs. Så där, nu har jag mat. Jag har sån där grej. Jag är hungrig. Oj. Jag äter. Är du hungrig redan? Ja, jag är både hungrig och har mat. Fan, det är värsta bra kombination. Jag är hungrig IRL. Skithungrig. Ja, jag är också hungrig. Vi sitter och spelar på liksom på grillande mage. Passar du på grillande mage? Ja. Jag var så hungrig så jag tänkte att grilla mat. Så sa det. Jag har chestplate åt dig. Ja, tack så mycket. Eller vad fan är du? Jag kommer ner snart. Kommer ner snart? Jag är ju hukt upp. Eller har du där uppe? Ja, precis. Jag tar med mig en workbench ifall man skulle behöva den sen. Den finns. Ja, okej. Så vi kommer ner. Eller kan jag hämta det blocket först? Det kan jag göra. Sjunger opera. Vi här är det. Inåt röst. En pickaxe till stamsite. Hej! Om jag suttar ner lite block så kan du komma upp här. Ah, så slipper du de där jäklarna. Ja, de kommer sno allt. Hej. Hej! Nu ska vi se. Där har du den. Och där har du den. Tackar. Ah, du fick en pickaxe. Du fick en pickaxe hade jag redan faktiskt. Det hade du redan. Han säger att du fick ett diamantsvärd och han vill slå dig i ansiktet för det. Jaha, okej, okay, här kan. Jag tror han du fick det också, eller han kan få den med. Ja. Eller han ville att jag skulle få det, men jag hade den. Ja, precis. Nej, han skrev tack. Jaha, varför han suttade på dig? Mm. Han kanske suttade av misstag. Ja, det var det jag tänkte, att han kanske råkade klicka över. Följ mig! Okej! Det var en hund som brann, hörde jag. En hund här. Jaha, din förra hund brann upp och så fick du en ny. Hör en hund brinna på en hund. Snacka om inga känslor. Nej, precis. All right, nu är vi över i mitten. Där har vi ett block, vi kan ta det. Oh, ett knockback-svärd. Don't mind if I do. Åh, det finns massa silverfish på den här hunden, tror jag. Aha. Där är du. Okej, okay, jag kommer till dig. Vi håller ihop här nu, jävlar. För nu ska vi vinna. Just det, de där silverfiskarna får man järn av. Så det är nice. Vi kan däremot bara ta järnblocken som finns här istället. Sen jag behöver en hjälm. Och sen är jag set for life. Jag behöver mycket mer än det. Men jag har ett järnblock faktiskt. Mm. Får jag ta craft här? Lite grej. Här får du sex igen av mig. Så du sex igen? Du fick sex gärna mig. Jaha, okej. Okay. Inte sex igen. Nej, det kan du få sen. Fan, och så craftade jag en grej han hade. Fan! Järnharness, behöver någon igen? Harness? Ja, järnharness. Är det en chestplate, eller? Ja. Nej, det är lugnt för min del. Jag är set for life. Här är det en snubbe som försöker ta sig grejer. Vem tror att han är? Vi bara dödade den snubben. Jävlar, vi bara dödade han till döds. Ja, varsågod. Ja, nu har jag järnhjälm med honom. Mm. Nu försöker han slå mig igen här. Ja, jag ser att du har en järnharnest. Det är någon bakom! Vem fan tror du att du är? Vem fan tror du att han är? Kommer här och tror att du är någon, va?
Vad skjuter pilar? Det är någon högre upp också. Ja, där också. Du kan inte gömma det här inne. Vi kommer att slå ihjäl dig nu. Jaha, du stack ner där. Ja, han drog ner. Där, jag tar honom. Yes. Han ska vara jobbig. Hör du? Haha! Jag tog honom. Okej, jag måste ha liv fort som fan. Nej, det är en katt som rör mig. Döda katten! Så. Oh, shit, du räddade mitt liv. Jag trodde det var han som sköt mig. Jag har en frozen shot bow. Jag suttade ut en frozen shot på någon av er nyss. Du kanske fick upp den. Ja, där. Och så pilar och skit där. Jag skulle kunna göra en player tracker. För jag har fått sån där redstone. Shit, var det någon? Det var någon som fick ont, men jag tror det var vår kompis. Jaha, okej. Okay. Ja, det ser ut som en QR-kod. Så ta... Här har jag en sån här åt dig. Den kan du ta. Jag tror att eftersom jag craftat den, jag för mig att den fungerar exakt som en player tracker. Om man högerklickar med den. Jaha, du måste ha den där nere. Om du bara högerklickar så låter det plingeling! Där fick du lite diamantgrejer av QR-koden. Han slängt av sig all sin armor. Nej, nu satt han på sig igen. Ja, men jag får inte upp någonting för att jag har ju saker på mig. Du ska tydligen få allt av han. Jag tror inte han vill vara med mer. Va? Nej, han tar lädergrejer. Vad händer? Han bara slänger ut en massa shit. Ja, vad gör han? Jag ser en spelare. Han tog de byxorna. Är du redo för fight, Stamsite? Ja. Vi har en. Följ mig! Till offret! Haha! Vi var jätterädd! Bob von Bob! Ja. Men. Vårt nästa offer är... Hör du Bob? Tillbaka Bob! Den är inte purlar! Nej, han säger ju sig själv. Vilken jävel. Ja. Jag ska frozen shotta han. Nej. Jag ska frozen shotta honom. Den är här nere också. I under oss. Här. Är den under oss? Ja, här. Hejsan! Ska du bli nerputtad nu? Alltså. Han bara står där. Men han dog inte! Så jävla sorgligt alltså. Han var helt ensam i en grotta och så går vi ner och bara slashar av hans huvud liksom. Fan vad sorgligt. Sånt är livet i Lucky Islands. Sånt är livet. Så mycket falskigt. Så mycket kärlek. Kärlek är det? Nej, det är inte det. Händer det för att jag tänkte att det var väldigt kärligt. Ja. Vi behöver komma över. Vi har team 4. Men som kan har... den här snubben sluta kasta skräp på mig? Har vi 4 eller vad sa du? Nu hoppar våran kompis ner och dog. Ah. Han vill inte vara med mer. Så att han sket i allting. Jaha, här uppe. Det är någon som kastar snöbollar bakom oss. Ah. Filip! Eller Flipper man heter han. Vad fan är en till? Ja, det är 2. Båda försökte ta ner dig. Ja, det är klart. Vi tog en. Yes, jag måste sticka. Jag börjar bli mördad av den jävla... Ja, vi tog båda. Åh, fan vad nice. Så där du. Bra. Bra skit. Då är det bara en kvar. Den kan vi hitta med player trackern. Japp. Då måste vi rensa lite här. Ja, jag kollar vad som finns. Åh, ett diamant boots. Gud. Så där då, rensa. Det var inte så mycket bra grejer här. Nej. Oj, frozen. Andra hade den på mig. Ja, shit, de är här. Jaha, du. Där har du. Han har enchantat allting, men det kan vi ta. Vi tar den. Det är Bob från Bob. Ja. Han försökte enderpearla, men vi bara no sir. No. Yes. Not today. Not today. Så då, kära kamrat, så var det över för idag. Tack för att du var med och vann. Ja, varsågod. Jag vet att du hörde mig. Vi får köra mer någon annan gång. Mer Lucky Islands blir det. Oj, ja. Nu ska jag gå och lugna ner mig lite. Vi hörs imorgon i något helt annat. Yes, ha det bra, hej då!